Hej hej! Matthew här. Jag ska presentera språk idag. Och språk i världen och särskilt här i Sverige. Språk. Så vad jag ska presentera egentligen är så språkfamiljer, språktypologi, språkförändringen, språkförändringar i svenskans historia, nysvenskan, minoritetsspråken i Sverige och teckenspråk. Det finns ungefär 7102 språk i världen och det är lite svårt att skilja mellan ett dialekt och en språk. Kanske till exempel skånska eller norska. Språkfamiljer. Språk som liknar varandra har det samma ursprungen. Det finns ungefär 18 språkfamiljer i världen och då finns det också isolerade språk. Svenskan tillhör till den här indisk-europeiska språkfamiljen. Och det är en språkfamilj som är störst och mest utforskade språkfamiljen i världen. När man lär sig om ett språk, man kan klassificera ett språk med språktypologi. Inom språktypologin studerar man och jämför man språken utifrån alla språkliga nivåer, från ordnivåer och via fraser och satser till textnivå. Man gör det med fonologi, morfologi och syntax. Med fonologi fokuserar man på fonem. Det är språkljudet. Till exempel när man säger bok, man använder språkljud B, U och K. Så det är två olika språklydar. Och det är hur man säger bok. Med morfologi fokuserar man på den minst betydelsebärande delarna i språket. Till exempel hur man markerar plural eller hur man bestämmer en subjektiv eller om det är bestämt eller obestämt och hur man använder genitiv eller preteritum. I svenskan de kommer på slutet av ordet. De är postpositioner. Nej, inte postpositioner. De kommer på slutet av ordet. Med syntax fokuserar man på ordföljdsmönster. Och i svenskans ordföljdsmönster är SVO. Det betyder subjekt, verb och objekt. Inte alla språk har samma ordföljdsmönster. Dessutom i syntax ingår prepositioner och postpositioner, adjektiv, attribut, negation, huvudsats, bisats och frågor. Språkförändring. Så ett språk kan förändra sig för flera grunder. Till exempel en kultur kan komma i kontakt med den andra kulturen. Det har hänt i svenskan flera gånger. Det kan också hända från en ny tech eller nya idéer, nya upptäckter kan leda till språkförändring i både orden och grammatik. Det kan också vara att en kultur vill egentligen ändra språket för att göra det enklare och mer tillgängligt för användare. Språkförändringar i svenskans historia. Man kan dela svenskans historia i 4 perioder. Den rundsvenska perioden som var från 800-talet till 1225. I 800-talet pratade man urnorska och skrev med runraden.
I 1000-talet kom latinska och grekiska med kristna missionärer. Och då fortsätter vi till den fornsvenska perioden från 1225 till 1526. Det latinska alfabet började att vara användas och svenskan tog i mycket tyska ord på grund av tyska handelsförbundet Hansen som var överallt i Norden. Då har vi den nysvenska perioden som var från 1526 till 1829. Så i den här perioden när hela Bibeln var översatt till svenska och så fanns en stavningslag så ungefär 200 år senare som bestämde att man ska använda samma stavning som i Bibeln. I den här perioden Sverige satsat mycket på utbildningen och i år 1842 blev det obligatoriskt för alla barn att gå i skolan. Och första ordlist kom i 1874. I den här nu svensk perioden som började i 1879 och är pågående kan man säga att under 1800-talet hade skriftspråket påverkat talspråket, men under 1900-talet började utvecklingen också gå åt andra hållet. Och det fanns också mer stavningsreformer. Så lite mer om den här nu svenskans perioden. Stavningsreformer började i skolorna i år 1906. Också mellan 1960 och 1970 försvann titlar som ni, herr eller fru. Så det är lite som hur det är nu, att det är väldigt informellt. Man kan använda du eller förnamn. Det finns också en debattinlägg som argumenteras att de som skriver DE och de som skriver DEM ska komma att ersättas med de som skriver DOM. Ja. Men det har inte hänt. Det kan komma att hända. Också engelska påverkar svenska mycket och det går fortfarande. I året, lite fakta här som är väldigt intressant är att i året 2009 fick svenskan officiell status som huvudspråket i Sverige. Så lite om minoritetsspråken i Sverige. I Sverige finns 5 officiella minoritetsspråk. Så de är finska, samiska, meänkieli, romani chip och jiddisch. Innan ett språk får möjlighet att vara ett minoritetsspråk i Sverige måste dessa första 2 villkor uppfyllas, men det skulle vara alla 3. Så första är språket kan inte vara ett dialekt. Andra, språket måste ha talats kontinuerligt i Sverige i minst 3 generationer eller i cirka 100 år. Och sist, att de som pratar språket måste önska att språket är en minoritetsspråk. Teckenspråk. Så teckenspråk, det är egentligen inte en vanlig språk, men det svenska teckenspråk är inte en minoritetsspråk, men det kunde vara på grund av vilka uppfyllas. Svenskt teckenspråk är ett eget språk och det finns andra i världen, ungefär 160 textspråken. I svensk textspråken använder man textspråkgäster, mimik och handalfabetet. Det finns ungefär 30 000 personer som använder textspråken i Sverige. Och det är typiskt att en barn
med dövhet är upptäckt inom första året av livet, och de som använder textspråket, eller de som är hörselskadade, känner sig att textspråket vetter dem, ger dem kommunikation och en kulturell identitet. Så för att sammanfatta kort, det finns många språk i världen. Språktypologi möjliggör det att kunna klassificera språk. Språk är levande och därför de förändrar sig med i tiden. Inte alla språk får möjlighet att vara en landsspråk eller nationellspråk, men här i Sverige är minoritetsspråk respekteras. Och teckenspråk är ett viktigt och annat form av språk som gör kommunikation möjligt för dessa hörselskadade människor. Tack så mycket och vi hörs!